finns ju så mycket ny musik och sådär. Jag tycker det finns en strömning överhuvudtaget i samhället. Det är ju inte konstigt alltså, för det är ju ganska tråkiga tider, men det är jävligt pessimistiska videoband så här, massa så här likätare som dansar i stora hallar och några mysko-syntar som spelar i bakgrunden. Jag är inte så förtjust i det där. Behövs det? Jag tycker det är skönt som en hålla samman folk liksom. Folk kan vara tillsammans och ha ball och få lite styrka till sin jobbiga, tunga vardag liksom. Man ska gå ut en lördag liksom och se på två stycken som spelar klädda i svart med trummaskin och grejer. Så då det känns lite speciellt. Då får man bara ångest, tycker jag.
styr våra öden, våran väg. Penga, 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 penga. Styr våra öden, över våra egna, över våra egna liv. Ja, jajamensan, var lite blåstarks igen då. Nästa låt heter Regnbågsvån. Oh,
Jag har på att jobba tillsammans med en engelsman som heter Stenbrud, Stonebridge. Han har gjort den här låten, A Hard Working Man. Jajamensan. Roses when it touch my chin. Good.
School. For you, love your life.
strain I see. Hear a bit howl. Howl for me, guitar. Oh,
think about you, sweetheart. Back back, what is it? If I don't meet you no more this world, yeah.